Hej allihopen och er välkomna till Lotta möter. I veckans avsnitt så ska jag träffa en yrväder, en skåning, en levande legendar. Och jag tror faktiskt att hon kan någonting om bofinkar också. Jag ska träffa Eva Rydberg. Jag tycker det är liksom fräckt att få träffa dig, för du är ju en levande legend, verkligen. Du, jag måste få fråga, vad gör du här? Åh, Lotta, vad kul att du är här också! Ute här i franska rivieran! Ja, och här sitter jag och tar det lugnt. Åh, det är så skönt! Och Eva, hon kommer sen ner, förstår du? Åh, det ska bli så skönt här. Bara läser jag och bara vilar. Jättehärligt är det! Alltså, det blev ju en riktig succé när du och Eva var med i Melodifestivalen med Ding Dong. Alltså det var ju en grej ramad i Ding Dong, eller hur? Jag bara kunde inte träffa. Alltså man hade gjort bofinken knut. Bofinken, du vet. Ja, så hade man aldrig kunnat tro att man skulle vara med i Melodifestivalen. Aldrig kunnat tro. Men det var en grej ramad Ding Dong. Men kul var det i alla fall. Alltså, nu måste jag ändå få fråga Eva. Vad händer framåt? Vad ska du göra nu då? Alltså, det kommer bli fantastiskt på Fredriksdalsteatern i sommar. Ska vi äntligen få vara här i sådana här tråkiga tider som vi har haft. Det var inte rent rama Ding Dong. Alltså, vilken tjej hon är, Eva, alltså. Alltså, jag tycker hon är superfräck, alltså. Jag skulle jättegärna vilja träffa henne igen, det måste jag säga. Nu förstår ni att nästa vecka, då ska vi i Lotta möte, då ska jag träffa någon helt annan person.